Årets dans. De nominerade är Bella Boo, Looney Talks. Olof Dreyer, Samlad årsproduktion. Mamba, Get Wet. CC Luna, Samlad årsproduktion. Vinnaren, en stark, ständig pelare inom den elektroniska världen i Sverige. Med en tidlös känsla, högljudda, stolta baser och melodiska toner inspirerar hon alltid till rörelse. En legend som för evigt förtjänar sina rosor. Årets vinnare är CC Luna. När min bästa vän Sofia sa, har du planerat ett tal? Jag bara, nej, men jag vinner ju inte. Och så står jag här och bara, shit, fucking, this is for every fucking woman in this business. Det är så här, I love you, like, bara fortsätt. Alltså, jag är independent, jag har mitt eget skivbolag, jag har ingen som säger vad jag ska göra eller hur jag ska göra saker, utan jag bara gör min grej. Och jag är en feminist. Och jag bara känner så här, det här är för alla tjejer i hela Sverige. Och tack Björn och Manifest.